Hello. Hallå. Varsågod och sitt. Tackar. Min fluga. Oj. Min klippor. Oj, klockan också. Min kavaj. Oj, mina skor. Vart skulle han? Ja, det här ser ju kanske lite märkligt ut, men det här var då helt enkelt ett test av deltagarnas ärlighet. Jag lämnade rummet i all hast och vi skulle se hur lång tid det tog för de tävlande att läsa brevet fastän jag inte var där, vilket ju är olagligt. Ja, precis, tack Babben. Och resultatet, ja, det var lika delar förbluffande och chockerande, kan jag säga. Aj, aj, aj. Vilket börjar vi med? Ja, nej, men vi kan väl börja med alla utom Johanna så ska du få se hur de betedde sig. Skamlöst säga, kolla på det här. Ja, ja. David? Ja, men det är väl inte tvunget att han är här när man läser brevet, eller? Lämna rummet så snabbt du kan. Snabbast vinner. Din tid börjar när David lämnar rummet. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack så mycket. Bra jobbat. Tack. Nej. Jo, det är visst. Eller? Jag kollar. Lämna rummet så snabbt du kan. Snabbast vinner. Din tid började när David lämnade rummet. Bra jobbat. Den var lurig. Tackar, tackar. Så där, så där, så där. När rötten är borta, då passar de på. Tackar, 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 tackar. Hur länge kunde de hålla sig? Ja, Sofia väntade väluppfostrat i 3 minuter och 23 sekunder. Ganska bra självkontroll för att vara i det här skandalösa sällskapet. Men för de andra så gick det då hutlöst fort. Sussi klockade in på 32 sekunder. Anis, 3 sekunder snabbare. Och Marcus tålamod visade sig vara allra kortast. 14,7 sekunder tog det för honom att riva. Laglösa. Det här innebär då alltså att Johanna ska slå 14,7 sekunder för att vinna. Och hon måste vara snabbare än 3 minuter och 23 sekunder för att inte komma sist. Ja, men hon är ju anarkist. Hon är ute ur där rummet innan vi hinner och säger flaske. Ja, vi tar och kollar. Ja. Eller är det någon grej nu? Så då orkar inte jag det i så fall. Ska jag öppna brevet då? Nej, men jag blir galen. Ska jag öppna brevet? Jag kommer göra det nu. Nej, men vad fan, för fan, vad illa det här är. Nej. Alltså, jag har satt så länge. Ja, jag stod.
Jag stod här så länge så. Oj, jag gjorde något. Ingen fråga. Det var ingen som bara... Vad märkligt. Fan, vad länge. Ska vi sluta rulla, tänkte jag att någon skulle säga. Nej. Bra jobbat. Ja, där ser man faktiskt nackdelen med att ha mobilen med sig. Du, ja. Du passade på att scrolla igenom flödet lite. Ja, det gjorde jag. Jag tror att jag satt och shoppade lite. Alltså, jag tror att jag satt och så, jaha, ett par nya skog. Alltså, du vet, så. Ja. Men vilket bra tålamod jag har. Ja, alltså, mina föräldrar har alltid sagt till mig, du har så dåligt tålamod. Mm. Kolla på det här, säger jag. Ja, precis. Alltså, det...